Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa. Hos EFN. Skogen är en av Sveriges största tillgångar, men vad händer när riskerna ökar? Kommer försäkringspremierna att stiga och kommer kraven på skogsägarna bli tuffare? Kommer det gå att försäkra skogen på samma sätt om 20 år som idag? Det ska vi prata om idag med Stefan Magnusson som är produktansvarig från Dina Försäkringar. Jag heter Cecilia Adolfsson. Varmt välkommen Stefan. Tackar. Du, hur skulle du säga att hur ser skogen ut idag utifrån en försäkringsgivares ögon? Ja, det är ju som du säger en fantastisk tillgång för hela landet. Vi är beroende av att skogen fortsätter att leverera olika former av produkter. Sågat virke, papper kanske minskar i omfång när sånt här som annan media tar mera plats och nya produkter lurar bakom hörnet. Så att, det är en fantastisk tillgång. Men så som försäkringsbolagen, vilken resa är ni ute på då? Just i skogsfrågorna. Den är ju alltid aktuell och det är klart att vi finns där när det riktigt skiter sig. Alltså den stora branden eller rejäla stormen som man kanske inte riktigt har till vardags. Och räknar in i det hela. Där kan vi hjälpa till och stötta när det verkligen behövs. Försäkring är ju en form av utjämning mellan kunder, mellan olika landsdelar, mellan länder och så att säga har någonstans beroende i hela världen. Så att vi hjälper varandra när man får det tufft. Och man ser det som en katastrofdel i sitt ägande av skogen. Alltså, förhoppningsvis så slipper man använda försäkringen. Men hur länge har du varit i branschen? Jag klev in i en sån här liten lokal styrelse i sockenbolagen redan 94. Men sedan har jag jobbat aktivt som säljare och skadereglerare sedan 2005. Kom in precis vid Gudrun förresten. Som var en av våra större stormare på senare tid. En tuff dag. Nej, inte direkt den dagen, men man insåg att här finns mycket att göra så att vi behöver ha mer folk i så att säga, den operativa verksamheten. Men jag tänkte med din erfarenhet om du började på 90-talet en gång, alltså där vi är idag, kan du se har det hänt någonting längs vägen? Alltså är risker eller kanske hur skogsägare resonerar och så vidare? Ja, man kanske inte var så involverad på den tiden så. Det är klart att jag har ju följt min fars skogsbruk genom åren och huggit ved i skogen och sådana saker. Så att man har ju naturligtvis det som är närmast en först. Och där har det väl egentligen inte hänt så mycket. Det som jag tycker har hänt mest på senare tid är ju debatten. Att det finns så många som tycker om skog. Även de som så att säga, inte normalt sett hanterar skogen eller så finns det väldigt mycket tyckande runt omkring då. Så att det kanske är en förändring och senare tids skogsbränder har också kanske gett en liten ringklocka. Både de små skogsbränder vi har haft i Sverige, men tittar man på Kalifornien och södra Europa och så vidare så funderar man på när kommer något sådant att hända hos oss? Men jag tänkte just att är det en resa som försäkringsbolagen är ute på? Just att det är väldigt mycket fokus då på extremväder, klimatförändringar och så vidare. Ja, eftersom vi försäkrar skogen och förhoppningsvis så klarar vi av att hantera så att säga, de normala små stormarna och de små bränderna. Men vi måste återförsäkra oss för de här riktigt stora händelserna. Och då hamnar vi på den internationella marknaden. Och den är ju påverkad av klimatet i hela världen. Så att försäkringspremier pressas uppåt för att kunna matcha alla de skadorna. Så på så sätt
så är vi redan drabbade utav ganska mycket klimatförändringar. Men vi kanske inte har sett det så att säga i praktiken än så länge i vår egen skog. Men hur ser då trenden ut? Vi pratar om försäkringspremierna. Ja, tittar vi på stormskador till exempel så finns ju det en ökande trend till allt fler stormare allt oftare. Och det gör ju att vi får större och större utbetalningar som vi måste ta höjd för och få in. Men just den här internationella återförsäkringen gör ju att det blir dyrare för oss att återförsäkra och därför måste vi också höja premien. Men har den funnits tidigare? Ja, på lite olika former så här, men någon form av återförsäkring pysslar alla försäkringsbolag med som försäkrar lite större risker. Så att den kopplingen måste man alltid ha, för annars så kan man inte garantera så många. Så, om nu alla skulle drabbas samtidigt, alltså hela Sverige så att säga brinner. Det är ju helt otänkbart egentligen, men tittar man på Kalifornienbränderna så det kanske till och med är i de här storlekarna. Ja, worst case, vad skulle hända? Just tänkte för utan hela och sånt. Då skulle egentligen inte alla få full ersättning. Alltså vi är ju en form av försäkringsbolag som är ömsesidigt. Och det är klart att vi tecknar ju ett visst skydd, men det finns ju ändå någon bortre gräns. Och räcker inte det, då får vi hjälpa varandra så gott det går egentligen. Men jag tänker också, vilken typ av skador är det som orsakar de största ekonomiska konsekvenserna? Ja, för många skador samtidigt så är det stormar. Jag tar Johannes nu som vi hade i slutet på förra året. Där har vi 1500 skador och hantera. Så det är ju många skogsägare som är drabbade. Tittar vi på bränder 2018 så var det inte jättemånga skogsägare som var drabbade samtidigt. Men de som drabbas ju väldigt hårt. Det var runt Hälsingland. Ja, precis. Ja. Och där råkar vi ha ganska stor marknadsandel också. Så att det tog oss ganska hårt. Jämfört med 2014 i Västmanland, där var inte vårat starkaste område. Vi har ju lite... Det var Länsförsäkringar som fick ta stora delar av den smällen. Vi har ungefär någonstans mellan 15 och 20% marknadsandel. Och länet har väl stora delar av det andra. Sen finns det ju ett par försäkringsbolag till som också försäkrar skog. Men vi är väl de stora aktörerna. Men vad pratar om? Är det vattenöversvämningar eller bränder eller stormar? Jag vet inte, eller insektsangrepp. Jag vet inte om det finns fler. Men vad är det som är liksom det som drabbar hårdast då, om man säger så? Ja, det vi tar allra mest premie för och drabbar mest och flest, det är ju stormar. Och kanske i kombination med snöbrott då. Alltså har det frusit på mycket snö så vill det inte mycket vind till innan det knäcks ganska mycket skog och mycket toppar. Och sen kommer ju bränderna och därefter så kommer ju problematiken med planteringar, alltså föryngringsdelen blir allt svårare. Det är ju mycket skadeinsekter och sånt som påverkar planteringen då, och man får göra mycket kompletteringar och till och med totala omplanteringar när det är som värst. Så att det är i den ordningen ungefär då, storleksmässigt då. Sen kommer de på lite olika tider. Men hur ser du, alltså vet inte, antalet utbetalningar eller kanske beloppen, hur ser den, är ni öppna med det? Hur mycket ni har betalat ut i försäkringsersättning? Alltså, för att få en försäkringsverksamhet och gå ihop, så den premien vi tar in över tid så betalar vi ut ungefär 75% utav den premien. Resten går åt i administration och återförsäkringskostnader. Så att vi tar in premie på ungefär 60 miljoner per år. Så det är ju inga hemligheter i sig, utan vi måste ju få verksamheten att gå någorlunda ihop. Men hur trendar då utbetalningarna för skador? Alltså är det ökade, är det fler anmälningar som kommer in eller ligger det på en jämn nivå?
Man kan ju säga att om vi börjar med Gudrun, så hade vi ett ganska generöst skogsvillkor, vilket de flesta bolagen försämrade efter Gudrun, för att man såg att det här funkar inte, det här går inte riktigt ihop. Det är ju ett sätt att förändra skogsförsäkringen. Andra sättet är ju att höja premien för att få det att gå ihop. Så att det här är ju ett samspel hela tiden, att få skadeutbetalningar och premieinbetalningar och gå ihop. Och man försöker ju se det över lång tid. Alltså man ska inte titta kvartalsekonomi på det här, utan här pratar vi 10, 15, 20, 50 år för att förstå att det här går ihop. Jag har ju med, så att säga, åtminstone Gudrun i uppföljningen när man tittar på skog. Att bara titta på förra året blir ju katastrof om Johannes räknar in. Mm. Men är det mer riskfyllt att äga skog idag än säg för en 10-20 år sedan? Ja, alltså det är svårare att få till en föryngring. Alltså, du får göra mer åtgärder innan du har liksom efter en avverkning, så är ju det enligt skogsvårdslagen, så måste du ha ny skog på plats inom ett antal år. Det är väl 5 år drygt, det varierar väl lite grann var man är någonstans då. Men den kampen att få upp ny skog, den är inte enkel på många ställen. Men har den blivit svårare? Det har blivit svårare, ja. Och vad är skälet? Oftare insektsangrepp och torka. 2018 års torka påverkade flera år efteråt i bekymmer med att få upp skogen då. Sen påverkar också vilttryck, alltså älgbetning och annat som betar. Också kanske något mer än vad det har gjort tidigare. Men det varierar också från område till område. Tall är ju i vissa områden jättesvårt att få upp, och vi ser allt mer instängslande föryngringar för att man ska klara av att få upp den. Har du mycket gjort och sånt där, så är det svårt att liksom hålla undan. Men kommer all skog kommer all skog vara försäkringsbar framöver? Ja, alltså när vi försäkrar in skog så pratar vi om produktiv skogsmark. Alltså det som, så att säga, lagen kräver, att det här är mark som är skog, och där ska också finnas skog på den marken. Så det är egentligen det vi försäkrar. Och hittills har vi inte haft några som helst begränsningar utan vilken typ vi tar in. Vi kollar inte, så att säga, om det är gran, tall eller löv eller ekplantering eller vad det nu är för någonting, utan vi försäkrar in allting på samma sätt som produktiv skogsmark. Vi tar inte in en skogsbruksplan till exempel, för den förändras ju hela tiden, så att det blir jättesvårt att följa upp det. Det skulle orsaka för mycket administration. De flesta skogägare har ju liksom inte bara en typ av skog, utan de försöker ju att ha olika bestånd så att man hela tiden har någonting som, så att säga, är eller kommer att bli avverkningsbart. Så, ja, vi sitter ju på banken här, så vi pratar om cashflow. Alltså, man måste få intäkter för att liksom klara av att hantera det här då. Jo, men tänk så här, det är inte så att kan det vara så att skogsförsäkringar går lite grann mot som att, jag vet inte, cykelstölder. Liksom blir du av med en cykel så får du ungefär 0 kronor för den. Kommer det bli lika? Kan det bli likadant med skogsförsäkringar? Att det är som att det blir svårare att helt enkelt få någonting ut för det, för att riskerna är så himla höga. Än så länge har jag inte sett det. Och det är klart att vi har till viss del har försämrat villkoren efter Gudrun då. Och dels höjt premierna, och det är klart att det finns ju en gräns till hur långt man kan höja premierna när skogsägaren tycker det är värt det eller inte då. Och redan nu så resonerar man liksom beroende på hur mycket skog jag har. Har jag väldigt lite, så då kanske brandförsäkring är det allra viktigaste. Då har man bara brand. Men har man mer skog och man har, så att säga,
ekonomisk, alltså man behöver ha en ekonomi i skogen för att få runt affären. Då är det också viktigt att ha en skogsförsäkring som gör att man kan hantera större stormar och bränder då. Men har du riktigt mycket skog och du kanske har skog i flera delar av landet. Många skogsägare sprider ju sitt skogsägande från norr till söder och då kanske man får en riskutjämning där istället då. Så att man tänker nog lite olika beroende på vilken typ av skogsägare man är. Från liten till stor. Sen de allra jättestörsta skogsägarna, alltså staten och så, där är inte vi på den marknaden utan vi är ju så att säga på den enskilda skogsägarens marknad. Men finns det något system där man kanske börjar ställa högre krav på skogsägare för att kunna få försäkra sin skog? Ja, vi ställer ju vissa krav egentligen att du ska följa skogsvårdslagen framför allt. Och det kanske inte alltid är så enkelt, men i huvudsak så ska man följa den. Sen behöver man ha någon form av vad ska jag säga, inte kunskap, men liksom förstå vad som kan hända vid bränder och underlätta för räddningstjänst att kunna ta sig in i skogen, alltså hålla vägar öppna så att det går att ta sig fram. Men det är ju inte speciellt detaljerade krav så. Vi har ju ingen krav på så att säga vilket trädslag och liksom sånt man ska plantera, utan det ska ju marknaden sköta då. Så att vi lägger oss kanske bara i de här mest grundläggande bitarna då. Men om man då har säg 2 olika fastigheter med samma virkesvärde men liksom olika riskprofil, betalar man samma premie då eller? Vi har en viss differentiering på premien och det växer mera i södra Sverige än jämfört med norra Sverige. Så att det är dyrare att försäkra skog i södra Sverige än i norra Sverige, rent volymmässigt. Men sen är riskerna större så att säga med västliga stormar, så att västkust och syd och den biten har högre riskpremier också då. Brandrisker har man kanske inte riktigt delat upp på det viset då, men vi har en tydlig uppdelning i stormrisker. Så att det är mycket dyrare att försäkra skogen per hektar i södra Sverige än vad det är i norra Sverige. Men vad är det då som skogsägare bör ha koll på? Jag tänkte det sker saker, precis som du säger, efter Gudrun så smalnar ni åt. Det blir lite snävare regelverk helt enkelt för att ni ska överleva som försäkringsbolag. Men vad är det som man bör ha koll på då? Vad händer i försäkringsvärlden som är bra för en? Alltså vi försäkrar ju så att säga värdet av skogen som står där just nu. Tidigare så försäkrade man också så att säga den tillväxten som man tappade, för det tar ju längre tid att få igång ny skog igen efter en brand och när man har fått total avverka. Men det man kanske pratar mer om, det är ju att man har inte lägger alla ägg i samma korg, utan de här rena granplanteringarna eller rena tallplanteringarna, att man kanske sprider riskerna lite grann och försöker få upp flera trädslag så att någonting blir bra så småningom i alla fall. Men i övrigt finns det egentligen inte så jättemycket ur försäkringssynpunkt man kan göra, mer än att sköta sin skog väl. En sak kanske är gallring, sent utförd gallring, det blir kämpigare i en storm. Men påverkar det också då ersättningsmöjligheterna när det har olyckan har hänt? Vi har inte sådana parametrar i det hela, utan man får ändå ersättning. Då ska det vara riktigt uppenbart, men det känner jag inte till något sådant fall. Alltså att man har varit uppenbart slarvig i skogen eller någonting. Man kan göra nedsättning då på ersättningen. Men det har inte jag upplevt någon gång i alla fall. Det ska ju också bevisas då att man har liksom varit uppenbart då har ju man heller inte följt skogsvårdslagen, så att då finns ju andra kontrollfunktioner i det så att säga.
Men hur bör man då som skogsägare tänka när man då ska sätta skog? Kanske börja där med att planera för den. Alltså planera det som skogen tål idag, eller det som den tål om 70-80 år. Ja, vi planterar ju ganska många plantor för man vill ju plantera tätt så att plantorna utvecklas snabbt och så att säga konkurrerar om ljuset och blir raka fina plantor eller plankor i sista änden. Och då planterar vi tätt och efter en tid så röjer vi och då röjer vi fram det så att säga som vi vill ha. Det är inte säkert att det är exakt det vi planterade. Du får ju en del andra uppslag också, mycket mera lövuppslag. Skogsvårdslagen har ju ändrats så att lövuppslag är ju godkänt också. Backar vi tillbaka så vill ju man att det skulle vara barrträd som man fick fram. Men så där har ju det förändrats lite grann att man vill ha mera blandskog då. Och sen röjer man kanske ytterligare någon gång och sen när man kommer till gallringen så vill det till att inte vänta för länge för då hinner inte rotsystemen med på de träden som blir kvar och då blir de känsligare för stormar då. Men jag tänker sen, när väder och temperatur förändras, hur är det tydligt hur man som skogsägare ska tänka då? Liksom det som gäller idag om det gäller längre fram i tiden? Nej, vi planterar ju det som vi tror på idag och kanske testar lite nytt här och lite där för att man vet inte riktigt hur det är. Men sen kan ju man också titta söderut. Hur funkar det i Tyskland? Klimatet där kommer ju så småningom att krypa uppåt. Då ser vi stora områden i Tyskland har ju varit väldigt drabbade utav granbarkborre. Så att man kanske inte ska bara sätta gran. Vissa delar av Sverige har också väldiga problem med det och granbarkborren är någonting som återkommer hela tiden så att det är vi inte hos oss i dina försäkringar så försäkrar vi inte det överhuvudtaget. Det finns bolag som försäkrar det men gör det kanske inte i någon större utsträckning och premierna blir väldigt höga för att granbarkborren återkommer hela tiden. Det är någonting som pågår i skogen och man måste hålla nere trycket. Speciellt nu efter stormar kanske i västra och södra Sverige. Det finns mycket ströträd, alltså vindfällen som blir en perfekt yngelplats för granbarkborren. Och det vill till att få ut det där så snabbt som möjligt för att stå väl rustad och hålla ner trycket helt enkelt. Då. Men ökar det antalet försäkringstagare? Är det skogsägare större allt mer benägna att försäkra skogen för att man har insett riskerna som man kanske inte riktigt såg tidigare? Nej, jag skulle inte säga att det ökade ganska stabilt, men det är klart att varje gång det blåser eller brinner då ringer några oroliga skogsägare som undrar om det går att försäkra. För att de insåg att de hade ingen försäkring. Det blir ett wake-up call. Och då är det klart att man kan inte försäkra på en stormrapport. Det gör vi inte. Och det är klart att har vi bränder på flera ställen i landet, då är vi väldigt försiktiga med att försäkra in något nytt just då. Men relativt konstant de som vill försäkra sin skog. Men finns det någon fråga som du tycker att skogsägare borde ställa oftare till sina försäkringsbolag när man ska teckna? Det är klart att det vi pratade om innan, alltså skogsvårdslagen, om vägar och sånt, vad är det för krav på att hur tillgänglig så att säga, skogen ska vara både för räddningstjänst men också ha lite koll på tillgängligheten för friluftslivet för att där sker ju egentligen de största bränderna. De startar med en grillning och så vidare. Så att hålla lite koll på kanske anordna grillplatser om man är i ett sådant område som är lite säkrare än annat. Så att fråga lite grann om vad behöver jag tänka på. Och då kanske man också behöver ha lite koll på vad händer vid en brand. Räddningstjänsten rycker ut och hjälper skogsägaren, men det är ju fortfarande skogsägaren som har ansvaret för sin egendom. Hur ser er prognos ut för framtiden? Hur ser den ut alltså i skador, antal skador eller utbetalningar? Vad är det ni ser framför er?
Ja, det kommer ju väldigt ojämnt naturligtvis, men vi ser ju en trend till att skadorna kommer oftare och drabbar större områden. Så att det har vi sett under lång tid och det kommer att accelerera, tror jag. Finns skäl att ha en försäkring? Det gör det absolut. Sen ska man inte bara tänka försäkring, utan man ska tänka att liksom, egentligen ska man tänka vad skulle jag göra om jag inte hade försäkring? Och agera efter det. Och sen har man försäkringen som den här katastrofhjälpen i sista änden. För egentligen, alltså försäkring handlar ju bara om ekonomin. Det är den vi kan hjälpa till med. Vi har inte händer och fötter ute i skogen. Och ni kan heller inte reparera det känslomässiga? Den är ju tuffast. Det är klart att vid en storm så första reaktionen är ju bedrövelse och det här kommer aldrig att gå och så vidare. Men efter en storm så kanske man får lite andra insikter. Man kanske beslutar sig för att göra omtag och andra gallringar och så vidare för att så att säga få en bättre planering framöver då. Du, stort tack. Tack för att du kom hit. Stefan Magnusson från Dina Försäkringar. Tack för att jag fick vara här. Och tack för att ni lyssnade. Vi är tillbaka snart igen. Följ oss gärna på efn.se. Tack och hej! Hej! Du vet väl om att vi på EFN ger dig ekonominyheter hela dagen, inte bara här i podden. Om du vill förstå vad som händer bakom rubrikerna är Finansmagasinet för dig. Här hittar du aktuella berättelser, skarpa perspektiv och förklaringar om börs, finans, näringsliv och ekonomisk vetenskap från några av Sveriges bästa skribenter. Just nu får du Finansmagasinet i 3 månader för 19 kronor i månaden. Prenumerera nu. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.